Ack Stockholm, du sköna, byggt av generation efter generation av högresta, rakryggade stockholmare. En plats likt paradiset sjö. Med stolthet kan du stockholmare blicka ut över horisonten och med visshet veta att det finns ingen plats i dess like. Låt mig få bjuda er på en resa genom Stockholms kultursprängda gator och torg. Och låt mig få underhålla er genom att visa det finaste ur kulturetablissemanget. London har ju ändå Towern. Och fransosen har sitt Tour Eiffel. Men blotta anblicken av Kaknästornet gör att jag känner mig själv. Amritsar har gyllene templet och Köln har sin storslagna dom. Men när jag stiger in i Klara kyrka, jag drabbas av Stendhal-syndrom. Ty Stockholm är ju ändå Stockholm, skönaste staden på vår jord. De kallar dig för Nordens Venedig, men hela ditt väsen kan det fångas i ord. Hela ditt väsen kan det fångas i ord. Vin ligger vid mäktiga Donau och Ganges är ju värt beröm. Men inte kan de båda jämföras med ett morgondopp i Stockholms ström. Lassa och så Macku Picku stolserar ut på var sin höjd. Men varje gång jag bestiger Brunkeberg känner jag en inre fröjd. Ty Stockholm är ju ändå Stockholm, skönaste staden på vår jord. De kallar dig för Mälarens drottning, men hela ditt väsen kan ej fångas i ord. Nej, hela ditt väsen kan ej fångas i ord. Ryssar träffs på Röda torget och jänkarna där på Times Square. Men när jag flanerar på Medborgarplatsen vet jag att jag trivs bäst här. I Kina slingrar den långa muren och Nassesjön har Nassers damm. Men inte kan det mäta sig i skönhet och gras med Skansens små gulliga lamm. Ty Stockholm är ju ändå Stockholm, skönaste staden på vår jord. De kallar dig för Nordens Venedig, för Mälarens drottning, du kung ibland städer, Stockholm. Ack Stockholm, och ack alla dessa älskade Stockholmsprofiler. För att nämna några. Swedenborg. Carl Michael Bellman. Greta Garbo. Må allas våran älskade. Henrik Schyffert. Men mest av allt tänker jag på en man. En vän som alltid stod vid en sida. Och en god make. En man som förvandlade sitt gebit till ren konst. Och en äkta söderkis. Ett barn blev
Kaffet på julafton, det är ju allmänt känt. Strax ryktet över jorden spreds, ja, någonting hade hänt. När fotboll var fotboll, ett magiskt tragedi. Och ingen skulle filma ett rent förräderi. Du kunde verkligen nicka, vända på en femring och kicka, passa och lobba och tackla. Vi minns dig än vår nacka. Ja, du kunde juxa med trasan, för backlinjen var du rena fasan. Dribbla och ösa in målen, ja, då göd segervrålen. Nacka du alla tiders mästare i gröna fältets schack. Som grabbsten lagda bak och där din fotbollsskola var, i shorts med snel och påtrasboll du sköt med foten bar. Det talas om hjältarna Pelé och Grenoli, men vi hyllar den bäste, så de struntar vi blankt i. För du kunde verkligen nicka, vända på en femring och kicka, passa och lobba och tackla. Vi minns dig än vår nacka. Ja, du kunde juxa med trasan, för backlinjen var du rena fasan. För skruven och finten och klacken, här får du stora tacken. Nacka du alla tiders mästare i gröna fältets schack. Rai rai di ra rai di rai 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 di rai rai di ra rai di ra rai ri di rai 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 ri rai di rai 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 ri di rai ri di rai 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 ri di rai ri di ra rai ri di rai ri di rai rai. Oj, oj, oj. Denna lirare, denna atlet, denna italienska halvgud, Söderkisen, Nacka, Skoglund. Ja. I Stockholm möts det gamla och det nya. Småstadsidyll, sida vid sida, med spetsteknik och fritt informationsflöde. Bara några minuter från den medeltida gamla stan tonar sig majestätiskt skyskrapor upp, omringande en av 70-talets funktionalistiska pärlor.